Hej och välkomna till Majas vinmagasin. Idag är det oktoberfest och jag ska göra fläsklägg, surkål och Nürnbergwurst. Men innan vi sätter igång med maten så vill jag bara presentera dagens vin. Man kanske skulle kunna tro att det var öl vi skulle dricka, men det är det inte. Tokara Sauvignon Blanc från Elgin. Och som sig bör måste man ha ett ordentligt glas. Perfekt! Går ju i en hel flaska i ett sånt här. Nässlor, svart vinbärsblad. Det är som när man gnuggar på själva bladen med fingrarna. Svalt och fräscht. Kiwi, krusbär. En gnutta passionsfrukt. Tokara Reserve Collection Sauvignon Blanc från Elgin. 169 kronor. Ett riktigt schysst vin i ett riktigt schysst glas. Så, då är det dags att stoppa det här i grytan. Och det ska koka upp först. Och sen ska man skumma av lite grann. Och sen ska man i med kryddor och koka igen. Brukar ta ungefär 2-2,5 timme. Så, nu har fläsklägget kokat ett tag. Och nu ska vi skumma bort det här som ligger på ytan. Då har jag allt skum borta. Då ska vi ha i lite kryddpepparkorn. Några lagerblad. Lite gul lök. Och lite morot. Då ska det här koka vidare. Då kör vi i surkålen i grytan. Jag kör på färdig surkål. Jag tycker det är ganska smakrikt och gott. Men då man kör färdig surkål, då är det viktigt att man också pimpar den lite grann. Så vi häller i lite vin och då tar vi lite billigare vin. Men såklart från Sydafrika. Kör i ytterligare några kryddpepparkorn. Lagerblad. Här kan man faktiskt också ha lite kummin i, men nu hade vi inte det så då får vi vara utan. Då är det dags att steka Nürnbergkorven. Korvarna i pannan. Ska de bara stekas på lite grann här. Fläsklägget har nu kokat i lite drygt 2 timmar. Och det borde snart vara klart. Perfekt. Nu måste man ha bort den här svålen, för den vill man inte ha med i själva fläsklägget. Så, då är jag redo att lägga upp den här surkålen och jag gör den som en liten förrättsportion. Den här har kokt i ungefär en timme med lite extra vin och kryddor. En Nürnbergwurst, en liten bit fläsklägg. Klicka på en dutt med Dijon. En liten bit persilja. Sen adderar jag en liten macka med en oströra som är på Philadelphia, port salut, massor med paprikapulver och färsk rädisa. Kvällens surkålsvin, Tokara Reserve Collection, Elgin Sauvignon Blanc, 169 kronor. Våran grymma surkålsförrätt med Nürnbergkorv och en liten ostmacka. Skål, eller prost som vi säger.